Hej, jag heter Martin Lakeus. Den här filmen handlar om metodutveckling av gymnasielärling som jag har börjat jobba med. Jag är forskare på Chalmers och på Mia Analytics och jag forskar i skärningspunkten mellan entreprenörskap och pedagogik med frågor som hur gör vi människor mer entreprenöriella? Jag har ett särskilt fokus på metodfrågor i mitt arbete och försöker hitta nya sätt att följa och mäta lärande. Det gjorde att jag för 4 år sedan var med och startade ett litet IT-företag som bygger en ny sorts forskningsverktyg där vi försöker mäta lärande via appar. Till exempel appen LoopMe, ett forskningsverktyg som vi kallar för vetenskaplig social media. Min forskargrupp, där jag ingår på Chalmers, består av 8 personer som forskar på framförallt entreprenörskap men även pedagogik, identitetsbyggande och en del andra saker. Vi driver också ett lärlingsliknande masterprogram, Chalmers entreprenörskola. En spetsutbildning enligt Universitets- och högskolerådet. Tidigare år fick vi i uppdrag av Skolverket att hjälpa dem att metodutveckla lärlingsutbildning. För att göra detta så kommer vi använda en del nya mätmetoder som jag varit med och utvecklat. Och vi kommer försöka studera hur lärlingar lär sig. Hur man jobbar med bedömning av lärande och vad som händer när man ger lön till lärlingar. Lärande och värdeskapande är ofta som vatten och olja i samhället. De blandas väldigt sällan. Några undantag är entreprenöriellt lärande, arbetsplatsförlagt lärande och just lärlingars lärande. Från värdeskapande hållet så finns det också undantag och då brukar man kalla det för innovation, entreprenörskap, lärande organisationer eller fortbildning. När man har lärande utan värdeskapande så finns det en risk att man får omotiverade elever som kanske rent av misslyckas i skolan. Och när man har värdeskapande utan lärande, då finns det en risk att företag inte förnyar sig utan istället dör av stagnation. Jag har jobbat med ett försök att kombinera de här 2 delarna i något som vi kallar för värdeskapande lärande. Och när man kör in det i ett sånt här glas med olja och vatten så blandas de här 2 vätskorna på ett intressant sätt. Och det här har vi då valt att kalla för learning through creating value for others. Låt elever, studenter lära genom att använda sina befintliga och nya kompetenser för att skapa något, gärna nytt, av värde för minst en person utanför grupp, klass, skola och högskola. Om detta handlar min avhandling som jag försvarade förra året. Vi har kunnat se helt fantastiska effekter på lärande, på motivation och på engagemang bland elever och studenter när man jobbar på det här sättet. Jag har försökt att följa vad som sker i de här blandningspunkterna på lite olika sätt i min forskning. Och framförallt så har vi jobbat med den här appen då, LoopMe, som jag pratade om förut. För att försöka följa vad som sker när man blandar lärande och värdeskapande. LoopMe är ett IT-stöd som används på webb, läsplatta eller mobiltelefon. Och med LoopMe så kan då lärare och elever reflektera kring olika upplevelser i skolan. Styrt av olika uppdrag och teman. För mig som forskare så är LoopMe ett forskningsverktyg. Där jag får tillgång till stora mängder data kring när, var, vad och hur elever och studenter lär sig på djupet. Och för lärare och elever och även rektorer så är LoopMe social media för socialt lärande. Och det möjliggör för dem en förtrolig dialog mellan lärare och elever i en social lärprocess. Bedömningsarbetet underlättas också när socialt lärande ges en hanterbar och utvärderingsbar form och struktur. Jag har rent av kallat LoopMe för en pedagogisk flumdödare av just den här anledningen. Första gången vi började experimentera med det här sättet att samla in data så fick vi känslan att vi såg rakt in i huvudet på elever och studenter. Och det är såklart en väldigt intressant forskningsmöjlighet att kunna se vad som sker i huvudet på folk när de lär sig. Detta är det tänkt att vi ska då användas av i det här metodutvecklingsarbetet tillsammans med Skolverket. Och vi ska titta på lärlingars lärande, vad och hur lär de sig egentligen på skolan och på arbetsplatsen. Vi ska titta på bedömning av lärande, vilka metoder fungerar,
vem bedömer vad och hur inom lärlingsutbildning? Och så ska vi titta på lön till lärande. Lärlingar. Förändras lärandet när man ger lärlingar lön? Blir det bättre? Blir det sämre? Varför? Så här långt har vi driftsatt då Loopme på 7 stycken av 19 skolor som ingår i ett pilotprojekt som heter Svensk gymnasielärling. Många av lärarna som har kommit igång börjar med att jobba med digital närvarohantering och loggbok för sina elever. Vi jobbar också ganska mycket just nu med att digitalisera bedömningsunderlag genom något som vi kallar för uppdragspaket i Loopme. Och det stämmer väl med statens offentliga utredningar 2011 som handlar just om lärlingsutbildning. Där de skriver att nedbrytning av kursplaner till arbetsmoment är en nyckel för en framgångsrik lärlingsutbildning. Vi har kunnat se samma sak i vårt arbete. När Loopme är fullt driftsatt på de skolor som ska vara med i detta så kommer vi kunna få helt nya insikter inom lärlingars lärande, bedömning av lärande och lön till lärlingar. Vi har också driftsatt Loopme tillsammans med rektorer, lärare och andra nyckelpersoner inom svensk gymnasielärling som reflekterar löpande via Loopme och utgör också forskningsdata i det här arbetet. När vi jobbar på det här sättet så kan man se det här ur den här modellen, ett litet diagram som jag har varit med och tagit fram. Det går alltså från en enkel till en komplicerad lärresa på y-axeln. Och på x-axeln här så går vi från enkla till sofistikerade verktyg och metoder i bedömningsarbetet. Och då kan man säga att när man går från skolförlagd utbildning till lärlingsutbildning så blir lärresan rätt mycket mer komplicerad. Och man har ju då kanske ännu inte kunnat få in sofistikerade verktyg och metoder i bedömningsarbetet för att kompensera för detta. Det är någonting vi kommer jobba med i det här projektet. Det är alltså en verktygsmässig utvecklingsresa. Parallellt med detta så jobbar vi med många andra skolor där man inte jobbar med lärling. Men där man då går från att ha enkla till sofistikerade verktyg och metoder i bedömningsarbetet. Och då skapar det möjlighet för dem att göra en pedagogisk utvecklingsresa. Där man börjar jobba med det här som vi då kallar för värdeskapande lärande tillsammans med sina elever. De här två vägarna möts alltså uppe till höger i det här diagrammet. Och det kommer bli ett väldigt intressant möte tror jag. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Tack för att ni tittade. Och längst ner så kan ni se var ni kan kontakta mig om ni har funderingar och tankar och frågor kring det här. Ha det så bra. Hej då!